Hej, det är Kim på Institut och idag ska jag visa er hur man gör en ganska snygg text i Cinema 4D Studio. Det första vi behöver göra är att hålla tryck på Move Graph och lägga till Move Text. Och då har vi textobjekt. Först ska vi ändra Diff to 80. 80. Så blir den lite tjockare. Den kan vi skriva. Oj. Tryck inte på kontroll. För då blir det helt. Du får hålla in shift. För att stå in. Stra. Och sen. Tut. Eller in så här. Tats. Ni får. Skriva hur ni vill. Så det. Den kan vi. Dra den. Så, nu ser vi texten. Så. Och då går vi till caps. Här. Fill it cap. Och här med fill it cap. Så ser ni att det ändras lite grann. Kolla, så ser texten ut nu för tillfället. Inte alls snygg. Men så ser ni här. Då trycker vi kontroll C. C, inte så. C. C. Sen trycker ni av där. Sen kontroll V. Så får ni en kopia av texten. Då måste ni gå tillbaka till modtext, sen checkar ni den. Går vi hit, den ska inte vara checkad här. Sen, ska vi se. Kan vi zooma på modtext? Ska vara på 20 pixlar bred. Så vi gör så. Sen kan vi gå upp över texten för att se den här linjen. Då tar vi flytta objektet och flyttar bak texten till mitten någonstans. Så det ser ut så här nu. Vänta, oj. Så där. Kan som är ut så. Sen gör vi en ny text. Vi klickar på den. En text. Jag vill ha grön neon på min text. Sen reflection. Ändrar ni till den här till 25. Så ser ni att den ändrar lite så. Och den respektligare till metal. Sen glow måste ni lägga till också. Så den här ändrar vi till 25. Så. Och den som står 500 på är lite väl mycket. Så den är typ 125. Syns typ ingenting. Men det kommer syns, jag lovar. Zoomar vi så vi inte kan missa färgen. Så. Ser ni det här? Sådär. Då måste vi lägga till färg på själva texten. Där är vi på color. Så. Och jag vill ha den lite gråaktig. Reflection. Så. Och. Den till 25. Så det ser ut som det är någonting fel, men det kanske det inte är. Nej, det var det inte. Bara brightness måste vara till 25. Oj då. Den ska vara på 100 och just den här. Det här ska vara på 25. Den är på 25. Och specular ska vara så här. Ja, och då så bara drar vi över den till den där texten där. Så. Ser ni att det lyser lite smått om texten. Så och nu om ni går rakt framför texten. Så lysa lite. Men om vi går här så kan ni höja glow lite. Här typ så. Där till. Så där. Nu tror jag det lyser lite mer. Ja, så. Nu ser ni att det blir en glow bakom texten. Och det var allt för Institut. Hoppas ni gillar videon och likea och subscriba och lämna gärna en comment om vad ni tyckte. Ja, men det är bara att subscriba och likea. Hej då.